har glömt att ta på mig flytvästen. Ser ni vad jag ser? Hej och välkommen! Vad kul att just du har hittat hit. I den här videon ska vi gå igenom och provköra Hideas populära 60 hästars EFI-motor. Då är det första gången den här motorn startas och det är alltid lika pirrigt tycker jag. För motorer och jag är inte bästisar om man säger så. Det är väl därför grabbarna i verkstaden tycker att just jag ska starta den. Pumpa fram lite bränsle. Dödmansgrepp på plats så det ska vara klart att starta. Batterierna är på. 3, 2, 1. Då kör vi. Jajamän! Och bra kylning som ni ser här. Ja, det var skönt. Så snart jag hade fått fram bensin startade motorn direkt. Nu ska vi kolla och känna så att växlingen fungerar. Och förhoppningsvis är den lika mjuk som på de övriga Hidea-motorerna vi har kört med. Då ska vi testa växlingen då. Lägger i fram. Det fungerar. Neutral. Och back. Det är otroligt alltså vad mjuk växlingen är på de här. Jag fattar inte vad de har gjort. Det är ju vanlig vajerväxling. Den är supermjuk och det har det varit på alla de Hidea som jag har testat. Grymt imponerande. Detta är alltså en fyrcylindrig bränsleinsprutad fyrtaktsmotor som levererar 60 hästkrafter. Slagvolymen är på 995 kubikcentimeter, så precis under 1 liter. Bränsleinsprutning är helt fantastiskt bra. Då man inte behöver någon chock. Det är bara att vrida på nyckeln och åka iväg. ECM-modulen som sitter här inne, det är själva hjärnan i ett EFI-system som bland annat styr luft- och bränsleblandning och även övervakar motorn vid ett flertal sensorer. Vill du veta mer om detta kan du söka på internet efter Delphi EFI-system. Elektronisk bränsleinsprutning har jättemånga fördelar som till exempel enklare att starta, jämnare gång, bättre bränsleekonomi, mycket bättre acceleration och vridmoment. Den här motorn har blivit otroligt populär då den har ett extremt attraktivt pris, är väldigt stabil och har fina prestanda. Motorn kommer med 5 års garanti förutsatt att man servar sin motor enligt motorns serviceintervall hos en auktoriserad Hidea serviceverkstad. Det finns ett väl utbyggt servicenätverk runt om i Sverige och det byggs på hela tiden. Det finns 3 stycken olika rigging-kit. Antingen kan man köpa motorn med en stor sån här multifunktions rorkult eller med ett sidomonterat reglage eller med ett toppmonterat reglage. Alla rigging-kitten med reglage kommer med en analog och digital takometer. Vikten på motorn är 120 kilo. Den har sån här enkel färskvattenspolning som man bara kan direkt och snabbt ansluta sin vanliga trädgårdsslang för att spola ur motorn. Den har hydraulisk trim och tilt som kan styras både bakifrån här på motorn eller på reglagen. Den har en växelströmsgenerator som laddar din båts batteri när motorn är igång. Och givetvis så har den elstart. Bränsleförbrukningen är cirka 20 liter per timme vid fullvarv. Det var nog det mesta av motorn. Och nu är jag ruskigt sugen på att provköra. Så vi ses ute på vattnet. Det har varit en lång vinter i år. Isen har precis släppt här. Vi får köra lite försiktigt idag. Så jag inte kör på någon is här. Det ska bli otroligt kul. Första provturen för året här. Känns otroligt bra. Ganska schysst väder. Och inte allt för mycket vind. Och det är första gången jag är ute och kör med den här Hidea 60 hästars motorn som har blivit så otroligt uppskattad. Jag har tidigare kört den här båten med Hideas 40 hästare. Vi har en 5 meters båt som vi är ute med och den är ganska tung. Men jag tänker att 60 hästkrafter är nog perfekt för den här båten. Vi ska köra, kolla lite varvtal, vi ska kolla på takometern. På den här takometern ser man ju dels varvet analogt, en analog varvräknare. Man ser farten fort man kör. Man ser spänningen i batteriet.
och man ser hur många timmar den har gått. Och så ska vi kolla vad vi får för toppfart. Vi glider ut här förbi 7-knopsskylten och så drar vi på bort igenom. På den här båten så har vi Hideas sidomonterade reglage. Och som jag sagt innan så är växlingen så extremt mjuk på Hideas motorer. Och jag vet inte riktigt hur det fungerar, men det går fantastiskt mjukt och fint att växla. Det är otroligt positivt. Och jätteskönt. Jag tycker inte om när växlingen är så där trög. Man måste trycka i växlarna. Jag har tagit fram min app för att mäta hastigheten. Och det går faktiskt att se hastigheten även i takometern. Jag tror att jag glömt att fälla ner ekolådsgivaren när jag sjösatte båten. Så att jag kan inte slå på navigationen. Jag vill inte köra med ekolådsgivaren uppe. Och jag kommer väl inte åt den där heller. Den sitter för djupt. Den kommer jag aldrig åt utan att behöva bada. Och det tänker jag inte göra idag. Det är väl inte mycket att vänta på, utan vi drar helt enkelt på här. Oj, oj! Otroligt stark motorn är. Kom upp i planing så här bara drog på. Det märktes knappt. Och vi kör just nu i 18 knop. Vi har 4000 på varvet och ska trimma ut båten lite grann. Alltså, första intrycket är att det här kunde varit vilken motor som helst. Den låter inte mer, den låter inte mindre. Den är stark. Den går otroligt jämnt och fint. Det finns inget som man kan säga är vare sig bättre eller sämre mot ett känt varumärke just nu. 4200 varv och vi är uppe i 20,6 knop. Det är bara att gratulera till de pengarna och få en så här hittills fantastiskt trevlig motor. Jag ska faktiskt testa den här trollingmotorn. Jag har faktiskt tagit med fiskespöt, så jag tänkte ta några kast och se vad jag kan få gädda när jag ändå är ute. Vi stänger av motorn och så kör vi med trollingmotorn. Det är vrålskönt ute nu. Det börjar bli vår. Det är faktiskt vårt nya litiumjärnfosfat som sitter här i på 50 ampere-timmar. Och den driver ju den här motorn i mängder med timmar. De är ju så otroligt kraftfulla litiumjärnfosfatbatterier. Och väger ju ingenting. Det väger 4,7 kilo. 50 ampere-timmar, 12 volt. Finns både med och utan blåtandskoppling till. Nu ska vi ta upp fiskespöt och se om vi kan få någon firre här. Kanske inte var bästa stället. Jag ska göra ett par provkast i alla fall. Ankringsläge. Det är där. Ett sista kast. Sen ska vi åka och kolla toppfarten. Det blev ingen gädda där. Vi startar igång igen och kollar toppfarten istället. Jag ska nog hitta ett annat ställe sen som är lite mer lämpligt. Då testar vi toppfarten. Motorn är helt intrimmad. Vi kollar toppfart och vi kollar toppvarvet med. Får vi se hur propellern är. Nu drar vi. Då har vi nu 5000 varv och vi gör 24 knop. 25 knop. Men vi når bara 5200 varv. Är det lite fel propeller till den här båten ser jag. Vi når bara typ 5000 varv här. Och maxvarv är ju 5800 till 6000 varv. Så den här båten behöver ha en annan propeller helt klart. Vi ska kolla sen när vi är tillbaka vad det är för storlek och stigning på den som sitter här. Propellern som medföljer motorn är en allround-propeller som är tänkt att fungera okej till de flesta båtmodeller. Behöver man en annan storlek eller stigning så får man köpa den propellern separat. Storleken är 11,8 tum och stigningen är 13 tum.
eller 13 pitch som man också brukar säga. Att välja rätt propeller är nästan en vetenskap och där är jag inte rätt man att ge några expertråd. Men man brukar säga generellt att om man ökar eller minskar stigningen med 1 tum så ökar respektive minskar varvet med ungefär 200 varv. I vårt fall på den här båten så vill vi öka varvtalet och då skulle en 11 eller 12 tums pitch ge oss 200-400 varv extra. Och då skulle vi närma oss 5800 varv. Jag ska göra ett försök till och vi ska prova att trimma ut motorn lite grann. Så kommer vi nog få upp den i 26-27 knop i alla fall tänker jag. Vi drar på igen. Trimmar vi ut lite grann här. 26 knop. 5400 varv kanske. 27 knop. Jag kan trimma lite till. Den går ju otroligt fint ändå. Båten gör 27 knop på den här propellern. Men varvet skulle behöva komma upp en bit till så att vi i alla fall kommer upp i 5800 varv. Just nu är mitt maxvarv 5400 varv. Vi har 400 varv till i alla fall att spela med om jag hade haft en annan propeller. Trollingmotorn i ankringsläge. Vi ska kasta in runt här tänkte jag. Och vi ska stänga av motorn. Vi tar spöt igen. Nej, det blev ingen gädda här heller. Jag är inte bästa gäddfiskaren, det kan jag inte säga. Ser ni vad jag ser? Jag måste tanka. Det är bra att ha en trollingmotor med sig när det blåser och man behöver fylla på bränsle. Får sakta ner lite grann. Så. Vi tar fram den här. Vi släpper ner motorn. Så. Där. Och vi trycker på ankare. Det är många års erfarenhet av bensinstopp det. Men inte idag. Inte idag. Idag ska vi fylla på bränsle. Idag blir det inte bensinstopp. Men det är nog dags att börja vända tillbaka nu. Jag har varit ute och kört i 3 timmar. Motorn går fantastiskt bra, gör den. Tyst på tomgång. Den går väldigt mjukt på tomgång. Växlingen är som jag sa tidigare supermjuk. Både fram och back. Den svarar direkt. Den varvar ordentligt och bara spinner på. Så jag förstår att den här motorn har blivit så populär med tanke på det priset. Det är inte riktigt hälften av vad en mer känd märkesmotor kostar. Men det är nog 40% lägre i alla fall. Man kan göra mycket kul för de extra pengarna. Vi gjorde ju 27 knop på toppvarv med den här propellern. Det är det enda jag känner som man gärna skulle vilja testa med en propeller som är avsedd för den här båten så att den kunde varva de här sista 400-500 varven. Och då tror jag faktiskt att vi hade närmat oss 30 knop någonstans. Å andra sidan så är ju båten nu och motorn vrålstark. Så kör man 4 personer så kommer den förmodligen gå lika fort som den gjorde med bara mig i. Nu undrar jag om GPSen har tappat greppet. Nej, den funkar. Jag hoppas ni har uppskattat den här videon. Vill ni veta mer om den här motorn eller andra produkter som vi har i sortimentet finns vi på www.greatwhite.se. Vi finns på telefon 010 33 33393 och vi finns med butiker och verkstad och så i Stockholm, i Uddevalla och i Gränna. Om ni köper en motor och vill ha hjälp att montera den så kan vi göra det på alla våra 3 anläggningar. Hoppas vi ses i nästa video och ha det bäst så länge. Hej då!